Hallå, detta är TNT-huset. Ja, så vi ser lite runder. En liten tur i mitt fina hus. Jag är i min säng, jag ligger och sover dagen natt. Det är lite fint, fint. Typ nästan allt kallar det, vilket fint, i alla fall. Nästan allt i det huset är TNT, förutom någon där. Det vet jag fan vad det är för någonting. Ja, nej, det är väldigt fint här. Så, där ja. Så, ja. Ska vi gå ner här i min lilla fina källare så vi inte trillar ner. Oh, nu kör vi ner. Ska vi se. Oh, min fina källare här. Så fint, fint, det är fint. Vad är det? Fuck. Damn it. Oh, fint, fint. Kör en till. Oh, facklar. min källare, annan källare här. Oh. Oh, mitt fina förråd. Fuck. Nu har jag med TNT. Det har tagit så jäkla lång tid att få TNT. Nu har jag TNT, så bra. Kör den istället. Ska vi se här. Ska vi se vad jag kan göra. Hallå, detta är mitt fina hus här. Sedan är det mycket fint. Ska vi se om vi får igång på detta. Nu fick vi gå. Nu jävlar. Nu jävlar. Där igen, där igen. Finally, vi ses. Där var mitt hus. Tack och hej. Ja, nu är jag tillbaka igen på samma ställe. Mitt hus stod inte där, det stod. Det stod där. Här har mitt hus varit. Zombie, vi är där. Die, you fucker zombie. You're gonna die. Kolla, fint fint. Kolla, min källa var här innan. Jag var typ nära på död, men whatever. Jag är typ död nu. Men nästa trillare så blir jag död. Jag ska dö! Fuck. Hejdå, tack.